hundskolan. Det är Golden Retrievern Alice. Bor mitt i centrala Uppsala och det är gångavstånd till nästan allting. Men ibland så vill ju då Matte Katarina kanske köra någonstans, men det är helt omöjligt därför att Alice vägrar att gå in i bilen. Golden Retrievern Alice bor i Uppsala med Matte Katarina. Dit har Barbro Börjesson åkt idag för att lära Alice att bilåkning är helt okej. Okay. Problemet med Alice är att jag har väldigt svårt att få henne in i bilen, med mig till bilen. När vi väl kommer in i bilen så resignerar hon, men det är en kamp. Man ser att hon inte mår bra. Hon skakar, hon biter i kopplet och hon gör allt för att inte gå till där de vet att bilen står för dagen. Kom! Kom! Okej, Katarina, nu har jag sett. Så att vi körvar inte mer med henne just här. Nej. För att hon visar ju tydligt, alltså det är någonting hon är någonting rädd för. Någonting, ja, precis. Jag tänker så här nu, Katarina. Vi ska byta utrustning. Vi ska bara ha koppel och halsband på henne. Mm. Och så ska vi flytta oss från bilen. Mm. Och så ska ni få ha lite skoj, hon och du, tillsammans. Ja. Kom. Alice, sitt. Sitt. Bra. Niklas. Vad duktig. Så duktig. Vi ska försöka öka hennes självförtroende. För att jag tror att det är lite brister där. Ja. Alltså hon ser sig själv som en valp. Hon beter sig väldigt mycket som ja, en valp. Faktiskt. Och det vi hundägare kan göra i sådana lägen, det är att vi tänker att men jag ska försöka hantera henne mer vuxet. Ja. Liksom, bra, duktig tjej. Sådär. Ja. Ja. Ligg. Så bra. Lyck. Bra. Sådär, ja. Superbra. Så kom till mig, Alice. Kom då. Alice, kom. Ja. Här, vad kul. Titta. Ja. Oj. Vad ni var duktig. Den har många hundar lekt med. Åh, sitt. Bra. Nu ska jag lura henne lite, Katarina. Jag vet inte hur det går. Jag ska se om jag kan få med mig henne lite till bilen. Nu när jag peppar upp henne lite så här. Gör så. Kan vi testa? Ja. Yes. Ska se vad som händer. Kan du knäppa upp låset på bilen nu? Sitt. Åh, duktig tjej. Min tanke här, det är alltså att ändra hennes sinnesstämning. Ja. Utnyttja kommandoord hon kan. Mm. Ge henne lite rejäla pluspoäng. Ja. Duktig tjej. Så här. Mm. Klappa lite hårt på henne, kanske låter lite bordust. Men det är också för att känna att hon klarar det. Ja. Vi ska faktiskt göra en test nu, får vi se hur det går. Men Katarina ska få ta med sig Alice under ordnade former. Och Alice ska varken få stanna eller försöka rejsa förbi bilen. Hon ska till bilen och hon ska sätta sig där. Vi får se hur det går. Jag hänger på och tipsar dig. Mm, kom. Så, kom igen, lite bestämt så där i tonen. Så ja, nu går vi här. Och se vad som händer nu om du säger åt henne att hoppa in och så ska hon sitta där inne. Kom, hopp in. Kom, hopp in. Med den rösten, ja. Hoppa in. Hoppa in. Och sitt. Nej, sitt. Stanna. Stanna. Bra. För det här är så viktigt alltså. Hon ska inte känna att vi håller fast henne. Och hon ska inte känna att hon tjänar på att försöka rusa ut. Nej. In med henne igen. Snabbt som ögat. Så. Ska inte. Alla ben är med. Så. Stanna. Nu ska hon, när hon kommer ut nu, då ska hon sitta här på trottoaren. Okej. Mm. Varsågod. Varsågod. Sitt. Sitt. Den röst nummer två var perfekt. Den var perfekt. Nu ser hon en liten vove där. Och det är ju en liten sån där som Dixie. Oj, oj, oj. Nu blir jag ju alldeles kolliknollrig. Oj, oj, oj. Nej. Sitt. Sitt. Alltså jag är så övertygad om att hon bara har blarrat med dig. Jag är helt övertygad om det. Hon är en lugn hund som sitter där inne. Jag har till och med sett henne vifta på svansen när hon kom in där vid ett tillfälle. Men hon har fått för sig att det här är världens hemskaste situation för en liten golden flicka. In och ut. Och till slut så fattar Alice att det är Matte som bestämmer. Visst är det härligt? Ja. Va? Jättebra. Nej, stanna.
Nu ska vi se på ett examensprov. Nu ska Katarina få gå hela vägen själv med Alice. Mm. Hon ska in i bilen och du ska tänka på vad vi gjorde innan pausen. Yes. Good luck. Tack så mycket. Hon tittar efter Marcus. Det här blir perfekt. Nej. Sitt. Lös koppel. Hoppa in. Hoppa in. Stanna. Snyggt jobbat, tjejen! Hur kändes det? Det kändes jättebra. Nu är det så här hädanefter, ja. Alla gånger. Ja. Yes. Bra! Då så, då åker vi. Stanna. Varsågod. Sitt. Sitt. Nu har det här gått väldigt bra idag tycker jag. Katarina har varit superduktig och jag är övertygad om att du kommer att lägga träningsenergi på det här nu. Absolut. Nu ska Alice få ha lite roligt, så nu har vi åkt till ett ställe där hon kan få vara lös. Och det blir som en rolig avslutning på den här dagen för oss alla tre. Yes. Yeah.